I den fjärde och som var tänkt sista delen i den här PowerPoint-föreläsningen om vad är en människa, så tog jag upp några bibelställen som tycks tala emot den syn som jag framför. Det vill säga bibelställen som tycks tala för att människan har en odödlig själ som kommer att tillbringa evigheten antingen i himlen eller i ett helvete. Men sedan jag spelade in den delen så har det kommit in frågor till mig om ytterligare bibelställen som tycks säga samma sak. Så att därför har jag lagt till en del 4b då som kommer att ta upp tre nya bibelställen som man ibland menar talar för att människan har en odödlig själ. Det första bibelstället som vi ska titta på, som brukar användas ganska ofta faktiskt för att argumentera att Bibeln innehåller en lära om en evig plåga i ett helvete. Det är det här bibelstället då ur Uppenbarelseboken 14. Om någon tillber vilddjuret och dess bild och tar emot märket på sin panna eller hand, då ska han själv få dricka av Guds vredesvin som oblandat hälls i Guds vredesbägare. Han ska plågas i eld och svavel inför de heliga änglarna och inför lammet. Röken från deras plåga stiger i evigheters evighet. De har ingen ro, vare sig dag eller natt, de som tillber vilddjuret och dess bild och som tar emot märket med dess namn. Nu ser ni här att jag har lagt in några svarta siffror i texten och det är för att det ska vara lättare att följa de kommentarer som följer. Där den första då är att det handlar bara om de som tillber vilddjuret och hans märke. Det kan vi då se utav 1a där uppe att om någon tillber vilddjuret, då, 1b, då ska han själv få dricka av Guds vredesvin. Det här stället handlar alltså inte om människor i allmänhet och inte ens ogudaktiga människor i allmänhet, utan det handlar om de som tar emot vilddjurets märke och som tillber vilddjuret. Vi ser också, och då är vi på kommentar nummer två, att de som tillber vilddjuret, de har ingen ro. Och här står alltså både tillber och har i presens. Och då kräver de grekiska grammatikreglerna att de här två händelserna, de utspelar sig samtidigt. Alltså plågan är samtidig med tillbedjandet. Vi kan då av andra ställen förstå, det är inget jag har varit inne på hittills, men jag kommer att göra det i en senare video. Vi kan förstå att tillbedjan av vilddjuret kommer att ske under vedermödans andra halva. Och det är en slutsats som förstärks av också att det pratas om Guds vredesbägare. Och de här vredesbägarna, de står det också om på andra ställen i Uppenbarelseboken. Och de kommer också att utspela sig då under andra halvan av vedermödan. Så att den här plågan vi pratar om nu, det är en plåga som pågår under de 3,5 sista åren utav vedermödan. Plågan sker också inför änglarna och inför lammet. Och vare sig änglar då eller lammet, Jesus, kommer naturligtvis att finnas i något helvete och kunna se på när de här människorna plågas. Utan det är ytterligare ett argument för att det här inte handlar om något helvete. Och vi ser också att det är inte plågan som är evig, utan det är röken från plågan som stiger i evigheters evigheter. Och det betyder det, och det har vi också sett tidigare, att det finns ingen återvändo. Alltså när det pratas om evig eld och röken då som stiger i evigheter, så är det slutgiltigheten som betonas snarare än varaktigheten. Och det kan vi se, och nu är jag tillbaka till det jag sagt tidigare också, att Sodom och Gomorra, de fick också sitt straff i evig eld. Och det betyder ju inte att elden brinner fortfarande. Det betyder heller inte att sodomiterna plågas fortfarande, utan de har gått under när straffet föll över Sodom och Gomorra. Däremot har de ingen chans till återvändo längre. Alltså det är slutgiltigheten som betonas här. Och vi kan också se det på ett annat ställe, en annan fenomen som också får en rök vars stiger i evigheternas evigheter, och det är Babylon. Och Babylon är en stad, men det är också en symbol för falsk religion i Bibeln.
Och så här står det då, eller det står i Uppenbarelseboken 19, att röken från Babylon stiger i evigheternas evighet. Trots att det också står att staden faller på en enda timme, så att man aldrig mer ska finna den. Alltså fallet för Babylon, det går ganska fort faktiskt, det tar en timme. Däremot röken från Babylon fortsätter att stiga i evighet. Och det betyder alltså att straffet, resultatet av straffet kommer att vara för alltid. Och om vi tittar på det här ordet evig, så har vi också sett tidigare att det betyder egentligen inte evig som vi västerlänningar menar med evig. Utan det betyder både då på hebreiska och på grekiska. På hebreiska heter det olam och på grekiska heter det aion. På båda de språken så betyder det snarare så långt vi kan se, eller fram till horisonten. Hebreerna de var ju ganska jordnära människor, så att de var mest intresserade av så att säga den himmel de hade ovanför sig, det land de gick på och så långt de kunde se framåt i tiden. Nu står det också evigheternas evigheter där, och det betyder faktiskt att det inte kan betyda evig i vår västerländska tolkning av ordet. Just därför att det finns ju inget som är längre än en evighet. Och därför så är det ju meningslöst att säga evigheternas evigheter. Nej, det här med evigheternas evighet, det är något som man brukar kalla för en hyperbol. Det är alltså ett retoriskt stilgrepp. Det är ett sätt att överdriva för att framföra en poäng, för att verkligen betona slutgiltigheten i Guds dom. Så sammanfattningsvis då, så har vi alltså ett ställe som handlar om en viss plåga, och det är då vredeskålarna, under en viss tid som då är vedermödans andra hälft. Och det är för vissa människor, det är de som har tagit vilddjurets märke, och det är för en viss synd, och det är för tillbedjan utav vilddjuret. Det här stället tycker jag personligen är tillräckligt svårt att förstå utan att blanda in hedniska koncept om evig plåga i ett helvete. Så låt oss avstå från att göra det. Ytterligare ett ställe som vi ska studera, det är det här då ur det som brukar kallas för Jesu avskedstal i den övre salen. Vi befinner oss alltså kvällen före korsfästelsen, och det är Jesus som samtalar med sina lärjungar då han säger bland annat så här: I min fars hus så finns många rum. Om det inte vore så skulle jag då ha sagt er att jag går bort för att bereda plats för er. Och om jag nu går bort och bereder plats för er så ska jag komma tillbaka och hämta er till mig för att ni ska vara där jag är. Det här stället det brukar ju tolkas som att när Jesus säger att jag går bort så tänker han på sin himmelsfärd, då han går bort till himlen för att vara hos sin fader. Och när han säger att jag kommer tillbaka så brukar det tolkas som att hans återkomst helt enkelt, då han kommer tillbaks för att hämta hem de kristna till himlen där han har berett plats under mellantiden. Det är så man traditionellt sett tolkar det här stället. Och jag menar att det är en både olycklig och felaktig tolkning. Och det gör jag av ett par olika orsaker. För det första så tror jag att Jesus inte ens menar himmelsfärden och återkomsten när han säger att jag går bort respektive att jag kommer tillbaka. Utan jag tror han menar korsfästelsen och uppståndelsen. Och jag tror vi kan förstå detta genom att studera andra ställen i samma avskedstal. För att Jesus behåller ju ett tema genom det här talet. Men han uttrycker delarna, händelserna, i lite andra ordalag. Han använder ju synonymer och han varierar språket. Och han använder olika begrepp för samma saker. Och därför genom att studera hela texten så kan vi förstå vad han menar med det här att jag går bort och jag ska komma tillbaka. Och det är då han menar sin korsfästelse och sin uppståndelse, menar jag. Och om vi börjar med korsfästelsen då, så läser vi det att Jesus säger till Petrus att dit jag går kan du inte följa mig nu, men längre fram ska du få följa mig. Och då frågar Petrus, varför kan jag inte följa dig nu?
jag ska ge mitt liv för dig. Här säger alltså Jesus att jag går bort, men dit jag går. Alltså, jag går bort och dit jag går, det är ju såna här olika begrepp för samma sak. Dit kan Petrus inte följa Jesus nu. Och därför kan Jesus omöjligt mena sin himmelsfärd, för att himmelsfärden var 40 dagar efter att Jesus säger det här. Däremot var korsfästelsen bara några timmar efter det att Jesus säger det. Så att några timmar kan säkert inbegripas i begreppet nu, men de där 40 dagarna har jag väldigt svårt att få in i begreppet nu. Därför menar jag att Jesus måste mena sin korsfästelse som skulle ske nu, eller väldigt snart i alla fall. Och det är så som Petrus tolkar Jesus också, för han säger ju det att jag ska ge mitt liv för dig. Alltså vad Petrus säger det är att om jag hade fått följa dig nu så hade jag varit beredd på att ge mitt liv för dig nu, samtidigt som du själv ger ditt liv i korsfästelsen. Sen säger Jesus också att längre fram så ska Petrus få följa honom. Och här menar han sannolikt, med största sannolikhet till och med, Petrus martyrskap. För Jesus led ju martyrdöden ett antal år senare då han fick följa Jesus i döden så att säga för sin tros skull. Sen har vi det här med uppståndelsen. Och det är det då som Jesus menar med att han kommer tillbaka. Och då läser vi i Johannes 16 kapitel, fortfarande i samma avskedstal, att en kort tid och ni ser mig inte längre. Ännu en kort tid och ni kommer att se mig. Ni kommer att sörja, men er sorg ska vändas i glädje. Här pratar Jesus om två händelser. Den första då att de inte ser mig, det är ju när han går bort i tidigare sätt att uttrycka det. Och att den andra det är att apostlarna kommer att se Jesus, det är alltså när han kommer tillbaka i tidigare sätt att beskriva det. Och båda de här händelserna sker efter en kort tid. Och okej då, om Jesus med att han går bort, att de inte ska se honom längre, hade menat himmelsfärden. Det kan man eventuellt inbegripa, de där 40 dagarna skulle man eventuellt kunna inbegripa i den här korta tiden. Men definitivt inte återkomsten, för återkomsten sker 2000 år efter det att Jesus säger det här att en kort tid och ni kommer att se mig. Alltså kan inte Jesus ha menat återkomsten när han säger att jag kommer tillbaka. Utan han menar sin uppståndelse, då apostlarna också fick se Jesus på nytt. Sen säger han också att de ska sörja när de inte ser honom längre. Och de sörjde definitivt inte när Jesus blev tagen till himlen. Däremot sörjde de naturligtvis när han blev korsfäst. Nu säger Jesus också att i min fars hus finns många rum. Och det brukar man, i min fars hus där då brukar man tolka som, traditionellt brukar man tolka det som att det är himlen Jesus pratar om. Och där finns det plats för många människor. Problemet med den tolkningen det är att min fars hus används aldrig i Bibeln för himlen. Utan det används alltid för templet. I något fall eller några fall så kan det också användas för tabernaklet. Men tabernaklet är ju egentligen en förebild eller förstadiet till templet. Och min fars hus används alltså alltid när det gäller templet. Och därför är det Jesus menar också när han säger att i min fars hus finns många rum. I templet finns många rum. Vad är de många rummen då i templet? Ja, för att förstå det så kan vi titta på bilden här då som jag har inkluderat. Det här är en modell utav Herodes tempel och det var det templet som stod då i Jerusalem när Jesus gick på jorden. Och runt templet så fanns det såna här prästbostäder. Det var alltså små lägenheter för prästerna när de bodde under de tider som de tjänstgjorde som präster i templet. Alltså en given präst tjänstgjorde inte alltid utan det fanns ett rullande schema där varje präst hade vissa dagar eller vissa veckor under året. Och under de tjänstgöringsveckorna då bodde de i de här prästbostäderna som fanns runt templet.
Och det är det då som Jesus menar med de många rummen. Nu finns ju inte Herodes tempel längre. Det förstördes av romarna ungefär år 70 efter Kristus. Men det kommer ett nytt tempel. Det kommer att stå ett nytt tempel i det nya Jerusalem eller i Guds riket. Och eftersom det beskrivs ingående utav profeten Hesekiel i Gamla testamentet så kallas det för Hesekiels tempel. Och i den beskrivningen så inkluderas det också ett antal tempelkammare eller bostäder eller rum. Det står i Hesekiel 40 som jag har skrivit det. Och det är alltså i de nya prästbostäderna som kommer att finnas i det nya templet i det nya Jerusalem. Det är de rummen som Jesus bereder för sina apostlar. För apostlarna är ju de nya prästerna enligt 1 Peterbrevet 2:9. Alla kristna kommer ju att vara präster i tusenårsriket eller i Guds riket. Och apostlarna som Jesus pratar med här, de är också de nya prästerna och det är de som kommer att bo i prästbostäderna runt Hesekiels tempel. Och därför så bereder Jesus rum åt dem. Och det är därför han talar om de här rummen i min fars hus. Det sista stället vi ska titta på, det kommer ur Gamla testamentet. Och det kan tolkas som att döda människor lever vidare. Det här är stället där Israels första kung, Saul, när han kommer i trubbel och därför behöver han ta hjälp med att veta vad han ska göra genom att söka upp en profet. Och då söker han upp profeten Samuel. Det är bara det att Samuel har varit död sedan en tid. Och därför så går Saul till en siare eller till en andebesvärjerska för att hon ska kalla upp Samuel åt Saul och så att därför Saul kan fråga Samuel vad han ska göra. Och så här står det då i första Samuelsboken 28. Då sade Saul, och det här säger han nu till sina tjänare, sök upp en andebesvärjerska åt mig. Och när han har kommit till henne då så säger han, spå mig genom anden och mana fram Samuel åt mig. Vad är det du ser? Och då svarar kvinnan, jag ser ett gudaväsen komma upp ur jorden. Det är en gammal man som kommer upp insvept i en mantel. Då förstod Saul att det var Samuel. Och så säger Samuel, varför har du stört mig? Och Saul svarar, Gud svarar mig inte mer, varken genom profeter eller drömmar. Därför har jag kallat på dig, för att du ska låta mig veta vad jag ska göra. Som vanligt har jag nu märkt för några ord här för att göra det enklare att följa de kommentarer som följer. Den första då är att det var förbjudet att söka råd hos de döda. Det var uttryckligen förbjudet i Moselagen. Det kan vi se här i 5 Mosebok 18. Och Samuel, det var ju en gudsman, så att han skulle aldrig svarat på en inbjudan från någon som sökte råd hos de döda. För det andra så ber ju Samuel fel, så ber Saul här uppe att han ska bli spådd genom anden. Och det betyder alltså att Saul uttryckligen vill ha hjälp från den onda andevärlden för att få kontakt med Samuel. Det är alltså en demonisk aktivitet vi talar om här. Sen är det bara kvinnan som ser det här gudaväsendet och där använder Bibeln ett ord som heter Elohim. Och Elohim kan användas för den levande guden, alltså den sanne guden. Men det används också ofta i Bibeln för just avgudar. Och avgudar är enligt bland annat de här två ställena då, 3 Mosebok 17 och Uppenbarelseboken 9. Det är onda andar eller demoner. Så att vad kvinnan ser komma upp ur jorden, det är en demon. Och Saul, han ser aldrig det här väsendet själv, utan han sluter sig till att det är Samuel utifrån kvinnans beskrivning utav det här väsendet som kommer upp. Kvinnan säger ju här att det är en gammal man som kommer upp insvept i en mantel. Då förstod Saul att det var Samuel. Så att Saul, han ser aldrig
det här gudaväsendet, utan han gissar eller tror, sluter sig till utifrån kvinnans beskrivning utav väsendet att det är Samuel. Nu står det ju visserligen här att Samuel sa. Men då ska vi komma ihåg att Samuelsböckerna och även kungaböckerna och krönikeböckerna, det är inga teologiska skrifter utan det är historiska kröniker. Det är alltså en form av officiella statsdokument i den israelitiska nationen. Och de är skrivna ur ett observatörsperspektiv. Så att när det står att Samuel sa så betyder det att Saul trodde, kungen Saul då, han trodde att det var Samuel som sa. Det betyder inte att det nödvändigtvis var Samuel som talade. Sen säger ju också det här stället att, eller Saul säger att Gud har svarat mig inte mer, varken genom profeter eller drömmar. Och då kan man fråga varför söker han då hjälp utav en profet när han vet att Gud har slutat svara genom just profeter. Och vi kan också senare i skriften läsa att anledningen till att Saul dog, det var bland annat just för att ha rådfrågat den här andebesvärjerskan. Alltså det var en grov synd som Saul begick när han gick och försökte kalla fram Samuel. Och det var en av anledningarna till att han senare blev dödad också. Så att det här stället, det är alltså inte en död människa som kommer upp från någon typ av dödsrike och pratar med levande människor. Utan det här är en demon som kommer upp ur underjorden och demoner de är alltid ute för att bedra.